Hej mamma, grattis på din 60-årsdag. Det här är en födelsedagspresent till dig från dina underbara barn. Åsa gav mig en jättebra idé på att göra en liten film till dig på din födelsedag. Vi är ledsna att vi alla inte kan vara med dig på din födelsedag. Du fyller 60, vilket är väldigt bra jobbat med tanke på vilken stress dina barn har gett dig. Men vi uppskattar dig väldigt mycket och vi vill visa dig det i den här lilla filmen. Du är en jävligt rolig människa. Det finns många roliga minnen av dig. Det jag tänker på i första hand det är typ så här små saker. Alltså typ som när jag, Elin och du skulle typ bära ut en del tunga grejer och slänga i containern. Och Elin bar tunga grejer, du bar tunga grejer. Jag bar inte ett jävla skit. Och så säger du bara, alltså Malin, ska inte du ta någonting? Och jag bara, men jag har ju nyckeln. Och ja, ni fattar referensen med en gång, vilket var väldigt roligt. Eller som när du, jag och Elin var på Ica och skulle handla. Och Elin och jag bestämde oss för att vi är jättesugna på grillade revben. Så vi bara smyger in det i korgen och sen så, jag vet inte, du är så här, du tittar in i korgen och så säger du bara, vad är det här? Revben? Och sen så bara accepterar du läget liksom. Så vi fick grillade revben till middag. Grejen är den att du fyller år idag. Idag är det den 4 oktober. Klockan är 12 mitt på dagen. Och ja, jag tänker att du ska se den här filmen ikväll när du har kalas. Ja, så jag måste göra mig i ordning. Lina, Elin och Mark och Emma kan få prata om sina bästa minnen med dig. Jag kommer tillbaka. Funniest memory is probably that I got her, or we got her, a present of like a little water fountain, and neither one of us thought, hey, we're ordering this in America and sending it to Sweden. There's probably going to be electrical issues. So we sent her like a converter, like one of those when you go on like vacation somewhere, you get like the little thing, and she connected it, and then she called me afterwards. She was like, yeah, so my kitchen exploded. One of the first gifts I ever got for you almost burned your house down. Yeah. It was early morning. My mom had left for work. And shortly thereafter, I was still in bed. Shortly thereafter, I hear like a frantic knock on the door. And I'm like, oh no, my mom forgot her keys or whatever. So I just like, I dragged myself out of bed. I opened the door and there's a stranger at my door saying, come quick, something happened to your mother. And my response was, what did she do? I come outside. And she's laying upside down like a turtle on the ground. And it turns out she took one step outside of our apartment and she fell over. And my neighbor came up to her and said, oh my God, are you okay? Do you need help? And my mom said, no, yes. And so he came and got me. And then I came out there and I just stood there and looked at her. I'm like, are you okay? Like, do you need help? What did you do? And then I start laughing. And my mom is like, she was in pain. And I'm really sorry, Mom, for laughing, but you look like a turtle. To be fair, she was laughing afterwards too. När vi ska laga tacos, alla barnen, du tvingar oss att laga tacosen till att börja med. För du vägrar göra den. Så vi gör tacos. Och sen, när det är klart, så säger vi till dig, mamma, tacosen är klar nu. Vad gör du då? Nej, då säger du, ja, jag ska bara duscha först. Och så springer du och duschar. Och vi bara, jaha. We had some new neighbors on our street. And they got the parking spot next to my mom. And one day, my mom and I returned from doing errands. And we park. And this neighbor is parking too. We have never spoken to him before. Never interacted with him. So my mom says in Swedish, oh, så du är vår nya bilgranne. And, you know, that sounds sweet and funny, like in Swedish, you know, that sounds, you know, good. And then he says, English only. If you know my mom,
her English is hilarious, and she sounds mean, even though she's not. And so she says, "You park next to me." And he said, yes. Kind of like, duh. And then my mom immediately goes into like tearing this guy a new one because apparently he's been parking over the line onto her parking space. And she says, "You are on my side. Maybe not today, but before." And she sounded super mean, and he started blaming the other person parking on the other side of him. And guess who that was? That was our dear Aunt Susie. And so he tried to blame Susie that Susie was parking on his space, so he had to park in our space. And my mom was like, no, that's my sister, blah, blah. And yeah, but that was funny. Jag har ett av mina finaste minnen i alla fall, ska man säga det? Mm. Eller ska det vara roligt? Du kan säga ett fint minne också. Alltså grejen är typ det här med alltså Sverige och att jag tror att Netta var den som fick mig att öppna ögonen om att så här, världen är lite större än vad han själv är. Jag var rätt ung, kommer inte ihåg hur gammal jag var. Och vi var någonstans, hon och jag, vet inte var. Och så skulle hon ta en cigarett. Och på den tiden så var det väl ganska dyrt med cigaretter tror jag. Och det var ju så här, mamma var ensamstående. Så kommer det fram en äldre man som ser typ hemlös ut. Så frågar han, så han håller typ en 5 krona och frågar om han får köpa en cigarett av mamma. Och mamma plockar fram typ sitt paket och så säger hon så här, men du kan få en. Mm. Och då vart han så här, nej men jag kan betala en 5 kronor. Hon bara, nej men alltså du kan få den. Och då tittar han på mig och sa liksom så här, alltså din mamma, hon är snäll. Alltså. Åh. Och det var nog det som fick mig, för jag brukar alltid försöka ge, om jag har pengar till folk som har det sämre än vad jag har. Mm. Så att det var typ det första minnet jag hade som visade sig att man kan typ hjälpa andra fast man har det svårt själv. Ja, men det är nog, men det är ett viktigt minne tycker jag. Mm. Jag tror att jag aldrig skulle varit så röd och rosa i mitt politiska hjärta om inte jag hade varit med om just den lilla stunden. Om du kunde beskriva vår mamma i 3 ord, vilka ord skulle du beskriva henne? Pondus, skräckinjagande och rättvis. Intensiv, trött, arbetsnarkoman. Stark, självständig, rolig. A good mom. Like I want to say, kind. She's a good mom. She is she is a good teacher, and not just for like the kids at her daycare and in school. Like for us, she's been a great teacher for me, and like supportive, and she like when I wasn't, this is gonna sound depressing, but when I wasn't doing very well in life, when I wasn't feeling very good, she really stepped it up, and she was like there, even though her methods are kind of like, in the moment you're like, yoga is not gonna cure my depression, mom, but like that's the way she works, and that's the way she shows love and support and stuff. So yeah, and I really appreciate that you did that, mom. Om vår mamma var en frukt, vilken frukt skulle hon vara och varför? Alltså, grejen är att det första jag tänker på är ju en citron, alltså för hon är så sur och grinig. Ja. Och så jag var ju på samma föreläsning som mamma var, så att då typ många av mina kollegor träffade henne.
Och så hade jag typ sagt det till en kollega att det är typ citron jag ska beskriva henne som. Hon bara, vill du verkligen göra det? Hon bara, jag tänker att du skulle ju typ kunna beskriva henne alltså som en banan. Hon var väldigt lång och hade så här ljust hår. Jag var okej, så nästan är en banan. Men ja, citron tror jag på. Hon skulle vara en avokado. För det är hennes favoritfrukt. Men så här är det. En avokado ser ju ut som den gör på utsidan. Den är lite brun, grön, så. Och man måste peta på den lite för att veta vilken stämning den har, om den är redo. Och så är det lite med mamma. Man måste peta lite på henne för att liksom veta om det är dags. Kan jag prata med dig nu? Eller kan du liksom, är du redo? Pet. Så hon är en avokado. Sen så när hon är redo, då känner man, då petar man på den så är den liksom mjuk. Och sen så kan man öppna upp den och så blir det jättebra. Mamma är ett svenskt äpple. Svenska äpplen ser ut som vilka andra äpplen som helst. Men det är extrem smakskillnad. Svenska äpplen är lite dyrare. Lite sällsyntare. Lite finare. Och man blir bara så jävla glad av svenska äpplen. Det är bäst. If you were fruit, you would, for me, be a durian fruit with your dangerous, spiky exterior, but surprisingly sweet interior. A dragon fruit, because dragon fruits grow on cacti, and cacti are very prickly and unapproachable, but every now and then they will grow a dragon fruit, which is fabulous looking, and like she will, and I think that's true with our mom too. Like if you like the first look, at first glance, she looks prickly, but when like every now and then she'll have her moments and she'll present you with the dragon fruit, basically like this fabulous, like exotic thing, like, oh, look at this, and so I think she's a dragon fruit. Yeah. Klockan är nu 3:30. Mamma ska ha kalas 7:00. Och bevisligen så har min mamma inte lärt mig hur man håller deadlines. Men hon har lärt mig andra saker. Min mamma har lärt mig att det finns fler sätt att visa sin kärlek på än att säga jag älskar dig. Smsa när du har kommit hem ordentligt så jag vet. Eller fråga, har du ätit idag? Eller att hjälpa till med praktiska saker. Min mamma har också en stor del i den insikten jag har fått senare i livet. Att den enda som är ansvarig för min egen lycka i livet är jag själv. Och att inte vara beroende av en annan person eller en yttre omständighet för att jag ska vara lycklig. Den viktigaste personen i mitt liv är och kommer alltid vara jag. Andra människor kan komma och gå, omständigheter kan förändras, men den viktigaste personen som jag aldrig får tappa är mig själv. Och att det är viktigt att tycka om sig själv och tycka om sitt eget sällskap. Att bli lycklig, det är inte någonting som kommer från någon annan eller något annat, utan det är någonting som man finner inom sig själv. Och eftersom att det finns inom en själv så är det ingenting som, det finns liksom ingenting som kan hända utifrån som gör att jag tappar det. Därför att jag kommer alltid ha mig själv. Och det räcker. Vi kollar med Lina, Elin, Mark och Emma nu. Vad är det viktigaste mamma har lärt er? Män suger. Okej, nej men allvarligt. Män suger, absolut. Men bara så här, I'm a single independent woman. I don't need no man. Alltså, lite så.
Kan vara därför jag är lesbisk. Mom has taught me patience, because if she can do it for 27 years, then, surely I can. I love you. God. If my mom taught me anything, is to unapologetically be myself at all times. She taught us to not only be ourselves, but also do whatever our heart desires, and don't listen to the haters. Don't. If someone tells you not to do it, it makes us want to do it even more. It's that strong will that we got from her, and that's the reason we are the way we are. And that's also the reason why we do the things we do. Jag tycker att hon har lärt mig så här praktiska saker som man typ aldrig fick lära sig i skolan. Alltså, jag var alltid sjukt provocerad av att man skulle lära sig på hemkunskapen hur man kokade makaroner eller hur man satte igång en diskmaskin. Men ingen förklarade hur man skulle betala räkningar. Hur man gör när jag är ju knäpp, så att jag har ju varit sjukskriven väldigt mycket på grund av psykisk ohälsa. Ingen har ju hjälpt den hur man ska göra. Det är ju nästan som har sagt hur man ska göra. Du ska först söka dit och sen så sitter man med de här jävla papperna från Försäkringskassan och så säger hon du ska skriva i så och så. Så att hon har väl lärt mig hur jag ska ta ansvar för this weirdo. Vad är något du tycker mamma behöver tänka på? Eller har du något råd till mamma nu när hon närmar sig pensionsåldern? Att hon ska sluta jobba. Det är mitt tips. Har jag några tips till dig? Alltså nej, fortsätt med dina glutenfria produkter och yoga och Himalaya-salt och allt vad det är. Det tycker du sköter dig fint. Sluta jobba på obetald arbetstid, bara snälla. I don't think so. Your mom does yoga and shit and is pretty healthy. Yeah. I think she's good. Do the things you want to do while you still can. And don't worry too much about me. I'm having a great time. I am doing just fine, if not better than I did before I came here. Du måste lära dig att ha kul också. Du måste vara lite mer whoop whoop. Whoop whoop. Du måste whoopa mamma. Du måste whoop whoop lite mer. Kom igen nu. Whoop whoop. Uns. Whoop whoop. Ja, måste ha lite uns. Tjoho. Du får jobba om du vill. Och du kommer säkert göra det tills du blir typ 95. Det skulle inte ens förvåna mig. Men du måste whoopa lite mamma. Kom igen. Det var allt vi hade att säga om dig. Eller ja, det finns en sak kvar att säga. Grattis på födelsedagen mamma! Grattis på födelsedagen Netta. Happy birthday! Love you! Love you, Mom. Grattis mamma! Grattis mormor! Happy birthday, Annette. We have your daughter here. We love her. She's the best. She's the best. Thank you. Absolutely. Happy birthday. Happy birthday, Netta. Say hi. Happy birthday. Have a Happy great birthday. day and a lot of fun. Happy birthday, Netta. Say happy birthday. We love Victoria. Yay! I love Auntie Victoria. Happy birthday! Happy 60th birthday, Natan. Happy 60th birthday. Jag må leva. Jag må leva. Jag må leva i 100 år. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon
styvfar lever till mormor. Hon lever hipp hurra, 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 hurra. Mormor, hur gammal är du? Hon blir 60. 100. Vill du se lite bloopers? Ja, det vill du. Oh god. Ding, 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 ding. Sweet home Alabama. Live. Det är dock inte live, så jävla kul ska vi inte ha det. Nu börjar vi. Vad är ditt? Vilgot! Ja, Okej, då säger du grattis mamma. Grattis Leiva, va? Grattis mamma! Happy 60th birthday, Natan! Okej. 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 Ja. Nu! men va? Vadå? Nu! Can you do the cross sign, please? Do the cross sign with your... Okay, thank you. Oh my god. Vad är något mamma har lärt dig? Va? Va? Nu. Nu kör vi. Jag gillar citron. Mm. Det är gott. Jag gillar svenska äpplen. Jag tycker det är gott. It's a big ball of snot. Just hanging. No, it's not. Gud vad kul det kommer när du ska klippa det här sen. Ja. Ta med det här. Bra nästan att du stod ut med Michelle så länge. Alltså det här är tecken för fest. Men man kan säga woohoo, tjoho, uns, du vet. En av mina roligaste minnen. Men alltså det är typ när jag var... Malin, jag vet inte. Jo, men du kan... Det här går jättebra. What's something to think about? Wait, What's your advice? do you have any advice for... Do you have any advice for our mom now that she's getting old, getting closer to a retirement age? Okay. My Sorry, god. real quick. I want to point out that the question she just asked was, do you have any advice for Okay, Put up an X. Okay, X Sorry. it out. Vi pallar inte män. Vi säger nej till män. Vi säger nej. Yeah, she's gonna be 100 at least. She's a strong ass Minimum. bitch. Oh yeah. Did you say she's a strong ass bitch? Ja, sluta jobba Nettan. Det är det enda du gör. Partyljud, Malin. Och katt.